tusen pojkar. Nu så har jag läst upp en artikel utav någon som har klagat på Eddie Medusa. Rockstjärnan som jag har kompat på trummor och bland annat på plattan Gasen i Butten. Nu så har jag läst vad den tosingen skriver. Och fy för Eddie Medusas nazistiska smörja, skriver han. Det är huvudrubriken då. Nu har jag blivit totalt fly förbannad. Det var när jag lyssnade på Eddie Medusas låt Frunt i Massan och Nulla med. Det är ju totalt nazistisk smörja. Han som skriver är ju dummare än tåget. Det är inte Eddie Medusa som har gjort den. Det är jag. Och då jag antar att det är singeln som följer med Eddie Medusas skiva Dåren är lös som du har lyssnat på. Så tar vi och spelar upp inledningen av den. Och då så får vi veta vem som har gjort den biten. Nu så kommer den här. Ja, Börje Lundin. Välkommen, välkommen till vårt lilla residens. Vad är det här nu, undrar man. Börje Lundin, vem är det? Jo, det är nästa kandidat till Muljamanskrisen i Expressen. Vill du berätta om hur det går till, Börje Lundin? Din kandidatur, vill du berätta lite om den? Jag skickar in förhörninga text till den senaste biten som jag har skrivit. Jaha. Och vad heter den då? Ja, den heter Fruntimmer sa en håll knulla med. Jaha, och du är en allvarlig kandidat, förstår jag då. Du och din bror Sven Lundin ska nu framföra den här låten. Varsågod. Tack så nu. Ha det klart, Sven. Ha det bra. Nu kör vi. Det är den låten. Den är bra den. Där fick jag höra mig när jag befann mig i ett märkligt utvecklingsstadium. Det som ni hörde där var först med på kassetten är Hilter och Luftkaffe nummer 1 från 1977. Alltså innan någon visste vem Eddie Medusa var då han först slog igenom 1978. Fast ja, nu läser vi vidare här så vi ser här. En del av texten lyder: de sa inte tro de kan sticka upp, utan de sa enbart höra sig på matta och annat dylikt. Nu har jag hört att Eddie Medusa inte menar allvar när han sjunger sånt här. Han är bara ute efter pengar, men han är ju ännu dummare i huvudet. När tackar vet jag punkmusiken. Lyssna på Crash och Syntslakt, Attentat och Adai Bai istället för er äckliga blöjraganastiska musikskit. Jag är en punkare men inte. Jag är mot syntare, hårdrockare mot Cellar Skins, för det är jag inte. Ja, men rakare är det mot. Stå på er alla minoritetsgrupper. Låt det inte krossa er. Fred, kärlek, anarki och frihet. Asp. Han fattar ingenting på vilket sätt är min biten nazistisk. Och trots allt så har nazister bättre kvinnosyn än vad muslimer har. Och för att ytterligare klargöra att det är min bete och inte Eddie Medusas, så säger förhöra mig när jag uppträder. Och jag är trött och så. Och då säger jag det Börje. För fruntimmer sa han och knulla mig är min bete. Jag säger förhöra här. Ja, du börjar bli lite trött. På gamla dagar tycker jag du hade mycket mer text på den här melodin förut. Ja, men jag koncentrerar mig på det viktigaste. Och det är det att fruntimmer visa hålla sig på matta där hemma. Jaha, det är du tycker det är assansen i det hela då. Amen. Och sen vill jag gärna upprepa det här inga budskapet som jag ger till alla kära i hela världen. Oavsett om de är kristna eller muslimer eller vad de än är, så gäller samma sanning över hela världen. Att fruntimmersan och knulla med. Att försöka tjäna pengar kan knappast tyda på klena fördomsgåvor. Men det tycker tydligen att det är för fult.
Ja, alltså tjäna pengar, det behöver man göra ju. Det är, så är det för alla. Hörs mest ägnar sig det med dessa åt en humor som naturligtvis kan vara lätt att missförstå. I motsats till Evert Ljusbergs underbara Pet in en pinne i brasan i Mats Rådbergs och Rankarnas version. Det var då redaktörens svar på den här artikeln. Och ja, och så, ja, och där fick ni min och Börjes syn på det hela. Och personligen så anser jag att 99% av all punk är ren skit. Fast förhoppningsvis så har denna punkare fått nyans på saker och ting och kan ta saker och ting, Mats Kratt numera. Ja, det var då allt från mig och Börje Lundin. Och nu så sa jag slut med den riliga beten. Och adjö mina vänner. Hey!